3422 eller 3421. En boll kastas rakt upp och hastigheten så är vi där vid och vi tiden istället är lika med 17. Så drar med 10 meter per sekund. Per sekund. När det gått 0,9 sekunder, så t är 0,9 sekunder. Det vill säga då t är lika med 0,9. Har bollen hunnit s meter, så har vi s i t. Det där som vi är intresserade av. Teckna ett uttryck för s med hjälp av en integral och beräkna s. Så har vi från 0 där har nu då. Och sen 0,9 där. Okej. Okay. Därför t är naturligtvis från början till där det var 0,9 sekunder. Så sträckan t är lika med integral av 17 minus 10 t dt. Då har vi 17 t. Subtraherar med 10 t. Upphöjt till 2, dividerar med 2. Så har vi 0 till 0,9. Vi har t till båda, så vi behöver inte tänka på 0 just nu. Vi tänker bara på 0,9. Så har vi 17 multiplicerar med 0,9. Så tar vi med 5. Den här blir 5. 10 dividerar med 2. Multiplicerar med 0,9. Upphöjt till 2. Så har vi 17 multiplicerar med 0,9, 15,3. Ser jag i min miniräknare, jag ska titta en gång till. Ja. Och sen har vi 5 multiplicerar med 0,81, så 5 multiplicerar med 0,9 i kvadrat, eller 0,81, 4,05. Då har vi 15,3 subtraherar med 4,05. Då är det 11,25 meter pratar vi. Vi pratar om sträckan. Och det står meter där. Okej, ska vi kolla igen vår miniräknare om vi har gjort rätt. Meni. Graf där. Så har vi 17 subtraherar med 10. X eller 10t. Men den kan bara läsa x här. Draw. Okej. Okay. Vi kan titta på zoom här då. Ja, vi tar initia. Draw igen. Det ser ut så. Ha. Auto. Vi tittar på auto. Det var bättre. Okej. Okay. Ibland är det bättre så. Okej, så har vi F5, F6, F3 igen. Lower är 0. Upper är 0,9. Så är det 11,25. Så vi har gjort rätt.